Jag arbetar bland annat med organisationerna dataskydd.net och Article 19. Tidigare har jag arbetat i EU, särskilt som ledamot i Europaparlamentet, och jag var då med och skrev dataskyddsförordningen från och med 2012, särskilt i min kapacitet som ledamot i industriutskottet. Idag ägnar jag en stor del av min tid, i alla fall min fritid, åt att följa hur dataskyddsförordningen hanteras i Sverige och hur implementationsprocessen ser ut i regeringens särskilda registerförfattningar och hur det utredningsarbetet fortskrider. Jag tittar också på implikationerna av tekniska standarder för utövandet av mänskliga rättigheter, och naturligtvis är det så också i tekniska standarder att dataskyddsförordningen spelar stor roll. Det sätter konkreta ekonomiska krav på företagen att tänka på inte bara hur de själva berörs av dataskyddsförordningen utan även hur användare av tekniker de standardiserar påverkas av dataskyddsförordningen. Idag ska jag prata om dataskyddsförordningen och en europeisk rättsordning i förändring. Jag ska prata om rätten till dataskydd och till privatliv som en rätt till personlig identitet. Och så ska jag prata om privatpersoners möjligheter att äga eller kontrollera digitala manifestationer av dem själva. Jag kommer presentera själväganderätt, eller det som i tysk lagstiftning har kallats informationellt självbestämmande, som en lösning på vissa problem i Sverige. Men jag kommer också ta upp nackdelarna med att använda den här lösningsmetoden. Och varför det just i Sverige skulle innebära en hel del förvaltningstekniskt meck för att ge privatpersoner större möjligheter att äga manifestationen av sina identiteter i elektroniska system. Så dataskyddsförordningen är en ny europeisk lagstiftning som träder i kraft i maj 2018. Ni har redan hört två presentationer om det här. Den har tagits fram av framförallt ett huvudsakligt skäl. Den gamla lagstiftningen fungerade väldigt dåligt. Det var vanligt att företag placerade sina verksamheter i EU i det land som hade sämst dataskydd, där lagstiftningen var som svagast eller där datainspektionen inte fick resurser. Det var också så att det inte fanns särskilt effektiva verktyg för att upprätthålla lagstiftningen. Så datainspektionen i Sverige har till exempel sällan dömt ut sanktioner mot företag eller myndigheter som inte följer personuppgiftslagen. Vi har flera exempel i Sverige på tillfällen då datainspektionen har blivit tvungna att komma tillbaka år efter år efter år med samma synpunkter utan andra möjligheter än att säga åt företaget eller myndigheten att datainspektionen förutsätter att bristerna kommer att åtgärdas nästa gång datainspektionen kommer tillbaka, vilket nästan oundvikligen inte är fallet. Åtgärderna i dataskyddsförordningen är mot bakgrund av problemen man har haft med att upprätthålla den tidigare lagen enkla. Man har höjt sanktionsavgifterna med 4% av årsomsättningen, vilket är tillräckligt för att få de mest mäktiga av företag att bäva. Man har också skapat tydligare regler, så det är mycket mer dataskyddsförordningen är mer preskriptiv än vad personuppgiftslagen har varit. Så säkerhetsåtgärderna katalogiseras. Du ska dokumentera det här och det här och det här. Du ska informera om det här och det här och det här. Och du behöver också använda liksom lättbegripliga ikoner och andra grejer för att göra det. Och det här är helt enkelt för att se till att olika myndigheter i olika medlemsländer inte kan tolka kravet på lämpliga och rimliga tekniska eller organisatoriska åtgärder helt olika. Så den europeiska lagstiftaren har tänkt lite om det. Men det har hänt andra saker i EU som också påverkar hur dataskyddet kommer se ut i framtiden. Och det är ikraftträdandet av Lissabonfördraget 2009. Lissabonfördraget är ett nytt ramfördrag, nya grundregler för den europeiska unionen som bestämmer vad EUs olika myndigheter får göra. Och vad Lissabonfördraget framförallt gjorde var att det introducerade stadgan för grundläggande rättigheter. EUs stadga för grundläggande rättigheter motsvarar Europeiska konventionen för mänskliga rättigheter men för EU och ger EU-domstolen möjlighet att agera som en konstitutionsdomstol i medlemsländerna. Vi har sett det här i Sverige i ett antal fall, till exempel Tele2-målet med datalagring där EU-domstolen kommer in och säger att Sverige får inte göra på vissa sätt. Och EU-domstolen har helt enkelt använt den här kompetensen, den nyvunna kompetensen, för att utöka applikationsområdet för EUs lagstiftning ganska mycket. Senast förra veckan bestämde EU-domstolen att datainspektioner måste tillse företag inom det område där konsumenter befinner sig. Det är den ökände Max Schrems som 2015 lyckades få dataöverföringar till USA olagligförklarade av EU-domstolen, som nu har också lyckats försvara sin rätt att genom österrikiska datainspektionen driva konsumentklagomål mot Facebook.
Det här är någonting som datainspektioner i olika länder tidigare har varit tveksamma inför, eftersom de har tänkt att Facebook ligger under irländska datainspektionens tillsyn. EU-domstolen har nu sagt att det är orimligt att privatpersoner ska behöva processa på Irland för att försvara sina rättigheter i Rumänien, Sverige eller Spanien. Och det här förändrar ganska mycket både för Facebook och för datainspektionerna. Så datainspektionen i Sverige kommer bli tvungen att tillse de här amerikanska webbtjänsterna som vi använder från och med nu. De kommer inte längre kunna hänvisa till att vi ska vända oss någon annanstans eller att det är någon annans problem. Och det här påverkar, skulle jag vilja mena, egentligen mycket mer det rättsliga läget i EU än vad kanske dataskyddsförordningen gör också. Det är faktum att fler myndigheter får ansvar att hjälpa medborgare som har problem eller som upplever att de har blivit orättvist behandlade av företag. Men det är inte bara EU-domstolen som har utökat befogenheterna för myndigheter och förpliktelserna på stater att skydda data. Också Europadomstolen har gjort det. Jag har här listat några olika fall från domstolarna som jag inte hade tänkt gå in på i var och en av dem i detalj. Men jag har taktiskt inkluderat namnet på målet och deras referensnummer ifall någon vill googla. De är alla viktiga av lite olika skäl i det att de etablerar en europeisk rättsordning för dataskydd och vad det innebär att ha en rätt till dataskydd och integritet. Och min personliga favorit från de senaste 3 åren är nog McFadden-målet som egentligen handlade om tillhandahållanden av wifi-nät. För där ser det ut, EU-domstolen skulle där bedöma vilket ansvar man har som wifi-nät tillhandahållare när en användare på nätet begår en olaglig handling. Men lyckades samtidigt etablera att krav på identifiering är en typ av implicit hot mot användare. Så de säger att man får hota sina användare i ett wifi-nät med att de behöver fotolegitimera sig om man kan använda det hotet som trovärdigt för att de ska upphöra med ett olovligt beteende. Så det är ganska intressant. Det är en ganska intressant kritik av EU-domstolen mot papers please-kulturen. När är det rätt att begära att någon annan bekräftar sin egen identitet? Dataskyddsförordningen är skriven utifrån en presumtion om att privatpersoner står sig själva närmast och att vi också har en rätt att göra det. Nämligen vår identitet är vår. Den knyter in i en människorättstradition som har utvecklats sedan 1990-talet. Att våra identiteter är våra egna och att det är vi som har rätt att utveckla dem utan otillbörlig påverkan utifrån. Vi har alltså en rätt till dataskydd. Vi har en rätt till identitet som inte bara gäller möjligheten att definiera oss själva så som vi är idag utan också gäller vår rätt att identifiera oss så som vi vill vara imorgon eller skulle kunna vara imorgon. Det här gör att det är lite skillnad mot den identitetspolitiska diskussionen vi har i Sverige idag som mestadels rör att vi har en rätt att uttrycka och manifestera våra identiteter så som vi uppfattar dem i nuet. Rätten till den egna identiteten är sammankopplad med de demokratiska rättigheterna till yttrandefrihet och att rösta i fria val. Om vi inte har någon möjlighet att utöva inflytande över vilka vi är och vilka vi blir och hur vi uppfattas och av vem kan vi inte heller bilda egna åsikter på ett effektivt sätt. Vi kan inte delta i det demokratiska samhället på ett eget sätt, vi är ju inte våra egna personer då. Rätten till identitet ska inte heller missförstås som en rätt att till exempel få legitimation utfärdad av staten. Rätten till identitet i den människorättsliga traditionen innebär inte att vi har rätt att få en lapp från en högre instans. Utan det innebär precis det, att vi har rätt att utifrån oss själva identifiera oss. Det är en abstrakt rättighet. Det handlar inte om statens möjligheter att tillhandahålla välfärdstjänster till oss på ett särskilt trovärdigt sätt. Och det handlar i lika delar faktiskt om att vi ska kunna avsäga oss en identitet. Att vi ska kunna vara anonyma. Och att vi inte ska behöva tillerkänna oss till någon särskild manifestation av oss själva idag eller imorgon. Och den här rätten är så viktig för de demokratiska rättigheterna. Till och med FNs utsände för yttrandefrihets- och fria åsiktsfrågor har lyft fram rätten till anonymitet, alltså en inverterad rätt till identitet, som absolut grundläggande för att det ska funka med ett demokratiskt samhälle. En pausbild här. Så dataskyddsförordningen är alltså skriven delvis för att ge det ramverk inom vilken den här utnyttjandet av rätten till identitet eller rätten att avsäga sig en identitet går att utöva och använda. Det är de praktiska verktygen som vi som lagstiftare i Bryssel i alla fall föreställde oss att privatpersoner skulle kunna
bruka sig av för att kunna utnyttja de här rättigheterna på ett effektivt sätt. Och trots det är dataskyddsförordningen faktiskt inte särskilt annorlunda från tidigare lagstiftning, kan man säga. Det är väldigt få förpliktelser i dataskyddsförordningen som är genuint nya. De flesta har funnits där redan i personuppgiftslagen, och skulle man gå tillbaka till förarbetena för datalagen i Sverige 1973, då skulle man se att många av de här identitetsdiskussionerna, vem är jag och vem har rätt att utöva inflytande över mig, de fanns där redan i den första datoriseringsvågen i offentlig sektor på 60-talet. Men det finns några nymodigheter som anpassats sig efter utvecklingen, och den främsta av dem är kanske då artikel 22 i dataskyddsförordningen om profilering. Att man ger en skyldighet till företag och till myndigheter att berätta när man har kategoriserat en individ utifrån vissa egenskaper som individen kanske inte själv haft möjlighet att förutsäga. Så jag har gjort ett exempel på mig själv här. Det har jag skrivit upp i ganska, hoppas att ni ser de här fonterna. Det här är lite olika kategorier som man skulle kunna stoppa in mig i, ifall man har tillgång till olika datamängder. Nu bara för att illustrera ungefär vad det skulle kunna innebära att kategorisera en person. Vi har alla tid att läsa lite grann och reflektera. Jag har en fråga på det här efteråt som är: vilka av de här kategorierna tror ni inte man kan köpa från en myndighet i Sverige? Och sen den uppenbara följdfrågan, att om jag kan kategoriseras och profileras på alla de här sätten och de flesta av de här, den mesta av den här informationen går att köpa från en myndighet, vad innebär det om min äganderätt över de kategorier jag som medborgare tillhör? För det var egentligen det jag skulle prata om idag. Rätten att äga sig själv. Tillåt mig att börja med en allmän invändning mot att man skapar en äganderätt för personuppgifter, som jag tycker är bra att ha klart för sig innan man går vidare. Sedan 1990-talet har vi haft mer eller mindre problem med att förlika upphovsrättslagstiftningen med internetteknologier. Anledningen är att upphovsrättslagstiftningen förutsätter att vi har kontroll. Ja, den här krumeluren där ska illustrera ett trassel. Upphovsrätten förutsätter att man har kontroll över redan offentliggjord information och att rättshavaren kan kontrollera i alla kedjor hur den informationen sprids vidare. Eftersom internet och datorer i princip är byggda bara för att sprida information och kopiera den på olika sätt, så har det här lett till oerhörda slitningar mellan vad lagstiftningen säger ska vara möjligt och vad teknologin de facto gör enklast. Dessutom ligger ofta i rättsinnehavarens intresse att informationen, att ett verk som är upphovsrättsskyddat sprids, medan det ligger i internets intresse att bara i allmänhet sprida saker utan att någon särskild aktör kontrollerar det. Så intressena är motstridiga och de juridiska komplikationerna är oändliga. Jag fick en parlamentsplats bara på grund av dem, till exempel. Upphovsrättslicenser i egenskap av varandes unilaterala avtal dikterade av rättsinnehavaren gentemot den som vill sprida eller ta del av verket är bökiga att få till stånd. Så det kan ta flera år att förhandla fram en upphovsrättslicens som att lagligt flytta en MP3 från ett land i EU till ett annat. Och i praktiken har det här fått resultatet att väldigt många människor inte har brytt sig om upphovsrättslagstiftningen särskilt mycket. De som har nått störst framgång är de som har struntat i att tillämpa upphovsrättslagstiftningen. Ett starkt argument mot att ge dataskyddslagstiftningen samma utformning som upphovsrätten är därför att upphovsrättslagstiftningen helt enkelt mest har skapat problem. Varför skulle vi vilja skapa samma problem inom ytterligare en lagstiftning? Och med dataskyddslagstiftningen skulle det dessutom vara så att alla då skulle bli tvungna att förhandla med samtliga privatpersoner om varje typ av informationsöverföring på webben. Jag tror inte ens smarta avtal är tillräckligt smarta för att rädda oss från den oändliga avtalsrättsliga komplikation som skulle uppstå. Skulle helt enkelt inte gå att ha webbtjänster. Men dataskyddslagstiftningen är delvis på grund av det här också mycket svagare än upphovsrättslagstiftning. Privatpersoner är i betydligt sämre ställning gentemot de som använder personuppgifter att förhandla avtal och diktera villkor än vad rättshavare är mot de som använder upphovsrättsskyddade verk i sin affärsverksamhet. I praktiken är det inte den som ger upphov till personuppgifterna som unilateralt dikterar villkor för den som vill använda personuppgifter, utan det är den som samlar in och behandlar personuppgifter som unilateralt dikterar villkor för den som personuppgifterna kommer ifrån. Avtalsrättsligt reglerar alltså dataskyddslagstiftningen egentligen personuppgifter på motsatt sätt som upphovsrättslagstiftningen dikterar upphovsrättsliga verk.
Och jag menar att det finns goda skäl att ifrågasätta om det verkligen vore samhällsnyttigt att göra på något annat sätt. Dataskyddslagstiftningen har däremot liknande rötter som upphovsrättslagstiftningen. Så mycket är sant. Att det har en sorts filosofisk grund i att man har en rätt till sin egen identitet, att man ska kunna kontrollera den. Och det är också därifrån det här tyska konceptet om informationellt självbestämmande från 1982 kommer. Att det är en viktig del av de demokratiska rättigheterna att vi har kontroll över oss själva och bara synnerliga allmänna skäl får på något sätt åsidosätta våra rättigheter till det. I Sverige har äganderätter till personuppgifter aktualiserats i ett flertal fall. Men innan jag blev tillfrågad om att komma hit i somras så uppstod en särskilt intressant situation i kammarrätten i Göteborg när en medborgare hade vänt sig till kammarrätten och begärt att få ut 200 journaler från landstinget i Västra Götaland. Landstinget i Västra Götaland menade att journalerna inte var allmän handling utan att de skulle sekretessklassas i sin helhet. Men kammarrätten i Göteborg sa att eftersom ni äger journalerna så är det allmän handling och sen får ni sekretessmarkera det som inte ska lämnas ut. Många uppgifter är såklart sekretessmarkerade i en journal. Namn, personnummer, vart man bor, kanske sekretessklassat, eventuellt även annan information i journalerna. Så det gör att det blir jättestora kostnader för landstinget att lämna ut journalerna ifall de ska gå igenom och svartmarkera alla uppgifter som inte får lämnas ut då till allmänheten. Personen som drev ärendet till kammarrätten i Göteborg föreslog i tidningen Dagens Medicin att en enkel och praktisk lösning på problemet med journaler som allmän handling vore att helt enkelt ge äganderätt till varje privatperson över sin egen medicinska journal. Intuitivt och lätt. Men journaler används på en massa sätt som är helt orelaterade till privatpersoner. Socialstyrelsen har något tiotal register där de bara automatiskt suger upp information från läkarbesök om vem man är, vilket personnummer man har, vilken familj man har, vilken medicinsk tillstånd, vilken behandling man har fått, vad man har för släktbakgrund och så vidare. Landstingen överför journalerna till sina egna kvalitetskontrollsystem, jättestora databaser med alla journaler där namn och personnummer är bortplockade som man använder då för att utvärdera sin egen verksamhet och förhoppningsvis bli lite mer effektiv i framtiden. Journalerna lämnas också ut till en massa forskare. Och det här är ett allmännyttigt skäl att vi får finna oss i att våra journaler används som forskningsdata för alla som vill avancera de medicinska verksamheterna. Hela systemet för och upprättandet av medicinska journaler utgår ifrån att spridning av journalerna ska ske helt på det allmänna intressets bevekelsegrund. Att det är fritt fram att använda informationen i journalen för allmännyttiga syften så länge man kan hävda att man har ett sånt. Om en medicinsk journal vore ett motorfordon så skulle man kunna göra jämförelsen med att allmänna myndigheter, forskare och företag har tagit motorfordonet från oss och sen kör runt i det under löfte om att de inte ska skada oss för mycket när de kör runt. Och det här är ju inte det vi förknippar med en äganderätt normalt. Om jag äger ett motorfordon så får inte någon annan komma och ta det motorfordonet och köra runt i det under löfte om att de inte ska köra på mig. Skulle jag ha ägt mitt motorfordon, då skulle det ha varit en helt annan situation. Men samtidigt så om jag hade ägt mitt motorfordon eller om jag äger min journal, då är alla de här nyttorna som jag precis har radat upp, de skulle ju inte vara möjliga. För då skulle ju alla de här aktörerna alltid behöva gå in i avtalsförhandlingar med varje enskild patient. Så det är en fråga om då vad man anser vara samhällsnyttigt. Att kräva en förändring av äganderättigheterna för medicinska journaler, även om det är en attraktiv lösning på just Göteborgsproblemet, skulle kräva en oändlig kostnad i form av total omställning av alla vårdinformationssystem, all förvaltning kring sjukvård, hur landstinget ser på sin egen verksamhet och omdefiniera den. Trots att det känns som en så enkel och attraktiv lösning är alltså förvaltningstekniskt extremt komplicerat att lösa det specifikt genom äganderätter för journaler. Och det finns starka skäl att tro att landstingen inte inom någon snar framtid med glädje kommer att ta sig an ett sådant förändringsprojekt. Premissen i det svenska systemet är därför att någon annan än du äger information om dig. Vi har inte informationellt självbestämmande i Sverige eller ens en tillstymmelse av presumption om informationellt självbestämmande, utan vi kan hyra eller låna uppgifter om oss själva från myndigheterna när myndigheterna tycker att det finns ett allmänt intresse av att vi får det. Det är en ganska radikalt annorlunda bild av
identitet och rätten till självbestämmande än den som vi kanske intuitivt skulle anta är gällande. Vårdinformation är dock ett väldigt tydligt exempel på det här, och det finns lite mer luriga exempel. Sverige har till exempel drabbats av en identitetsstöldsepidemi. Den är så allvarlig att lagstiftarna förra året införde en särskild lagstiftning bara för att kriminalisera olovlig identitetsanvändning. Det betyder alltså att om någon använder din identitet eller statens identitet då, på ett sätt som inte är nyttigt för dig, så får du anmäla det till polisen. Men förarbetena till lagstiftningen gör det tydligt att roten till det här problemet kanske egentligen är något annat. I ett av förarbetena hittade jag att det problem lagstiftaren vill lösa är att bankerna låter privatpersoner utföra sms-lån i andra privatpersoners namn. Där kan man ju typiskt fundera på om det inte borde vara bankernas ansvar att ta reda på vem de lånar ut pengar till. Lagstiftaren kom dock inte så långt i sina funderingar, och nu har vi istället en lagstiftning som i min mening i alla fall är ganska svårt att upprätthålla. Men vi har också försäljning av personuppgifter från flera stora myndigheter. Skatteverkets person- och adressregister, Transportstyrelsens vägtrafikregister och företagsregister och Bolagsverket är några av de exempel på myndigheter som i princip finansierar sin informationsförsörjning genom att lämna ut uppgifter till reklamföretag. Offentlighetsprincipen förpliktigar ju för sig myndigheterna att lämna ut uppgifterna om de inte måste sekretessklassas. Och uppgifter om privatpersoner har bara traditionellt sett i Sverige inte räknats som särskilt skyddsvärda. Eftersom det inte finns någon presumtion om att uppgifter om oss är våra alls, så har ju inte staten behövt ta hand om och vårda uppgifterna som om att det vore någon annans egendom. Det gör att det är väldigt lätt att begära ut uppgifter om enskilda och deras familjeförhållanden och vart de bor och vilka de har haft kontakt med och andra sådana grejer. Enligt en utredning om välfärdsbedrägerier som i våras så har kriminella förstått att det befinner sig på det här sättet och använder försålda identitetsuppgifter från myndigheter bland annat för att begå identitetsbedrägerier till en kostnad av 12 miljoner kronor, tror jag. Ni kan kolla upp det i utredningen. Vi har också flera frapperande fall av identitetsstöld där köp av information från myndigheter har tillåtit människor att kapa identiteter. Nu senast i somras från Securitas vd som blev satt i personlig konkurs, ganska obehagligt. Och sedan 2004 så ligger mycket av den här informationen på webben. För där kan man med hjälp av tryckfrihetsförordningen publicera alla de här uppgifterna som sen kan användas för att ställa till med problem. Men myndigheterna förfogar alltså över sin egendom, våra personuppgifter, på ett sätt som skapar problem både för dem själva i form av bidragsbedrägerier och för oss i form av identitetsskapning. Det är en grundsyn på vad som är statens egendom och vad de får göra med den som genomsyrar hela statsapparaten. Problemet har sin rot i 80-talets början. Det är då många av de här förvaltningssystemen byggdes upp. Och jag vill då påstå att grundproblemet egentligen är att myndigheterna finansierar sina IT-system med hjälp av uppgiftsförsäljning, vilket gör att det här också är ett väldigt svårt problem att lösa. Faktum är att man kan anta att staten kommer att välja vilka andra lösningsmetoder som helst på problemen med identitetsstöld och allmänna handlingar och sådär, annat än att försöka omvärdera vad äganderätten för uppgiften är, för det vore helt enkelt för dyrt och komplicerat att göra på något annat sätt. Nu verkar det som att vi istället håller på att få ett extremt trassligt nätverk av olika straffrättsliga lagstiftningar. Så då blir det ju polisens problem då att förvaltningen inte respekterar människors privatliv. Och vad ska de göra åt det, kan man också fråga sig. Men det viktiga är i alla fall, och min poäng är att premissen i det svenska systemet är att någon annan än privatpersoner äger information om privatpersonerna. Det finns liksom ingenstans i svensk förvaltning insikten om att det kan vara vettigt att privatpersoner har kontroll och makt över sin egen identitet. Synen på information som någon annans egendom finns också i annan lagstiftning som gäller privat sektor. Datalagring har jag redan tagit upp i förhållande till EU-domstolen. Men den datalagrade datan som finns hos operatörerna, den tillhör inte oss. Vi får inte begära ut den. Den tillhör polisen och den förvaltas av teleoperatörerna. Och det har varit så sedan lagstiftningen trädde i kraft 2012. Och det kan man ju fundera på varför det är så. Det är ju data om mig som någon lagrar om mig. Men den är inte min, för jag har inte rätt till tillgång till den. Det är ingen som har brytt sig om att ge mig insikt och kunskap om vilken information om mig som finns i det här fallet. När dataskyddsförordningen förhandlades i Bryssel så var det många banker som tyckte att information om mig och hur de har kategoriserat mig i själva verket är deras industriella rättigheter.
Även om de inte kanske direkt har upphovsrättsskydd, så har de i alla fall företagshemlighetsskydd för rättigheterna, och därför är det orimligt att jag ska få utöva mina rättigheter över deras egendom. Och det här finns fortfarande kvar i dataskyddsförordningen i ett av skälen. Att bevisbördan på mig som privatperson för att få utöva mina rättigheter mot ett företag som hävdar att mina uppgifter hos dem tillhör dem är ganska hög. Presumptionen i dataskyddsförordningen är att så länge uppgifterna och profilerna tillhör någon annan, så är min rätt som medborgare fortfarande väldigt svag. I Sverige har vi då det ytterligare problemet lite grann med pressfrihet. Det rör offentlighetsprincipen som jag sa tidigare. Där har vi framförallt i Sverige haft ett intressant problem med fotografier. Nämligen att fotografier av en privatperson är ju rimligtvis information om den privatpersonen. Men på grund av pressfriheten har det inte räknats som information om en privatperson. Och därför har vi fått fällningar i Europadomstolen. Och sättet vi löste det då var inte att på det naturliga sättet bara inkludera fotografier av privatpersoner som en del av dataskyddet och rätten till den egna identiteten, utan vi skapade en straffrättslig lagstiftning som förbjuder kränkande fotografering. Därför att det är polisens problem, blir det ju då. Privatpersoners rätt att utöva makt och kontroll över sina personuppgifter är helt enkelt inte särskilt högt värderad här. Och i princip alla olika aktörer i samhället kan äga din identitet och ha ett ganska starkt skydd för sin äganderätt, utom du. Och ska vi förändra det, så är det ett ganska stort och mäktigt förändringsarbete, särskilt i offentlig sektor, som behöver genomgås. Jag menar att det är obestridligt att vi inte äger oss själva, i alla fall inte i den utsträckning vi på något sätt ska identifieras med våra personuppgifter. Om information om oss och hur vi beter oss och vad vi gör och vilka vi är och vilka släktingar vi har är det som bland annat definierar oss, då har vi ingen äganderätt över det. Denna brist på äganderätt över vårt egna jag, menar jag, inte bara gör att vi slipper alla de här mäckiga upphovsrättslicenserna som vi annars kanske skulle behöva, men det innebär också att företag och myndigheter kan ta sig friheter med våra personuppgifter utan att vi någonsin blir inblandade. Företag och myndigheter har tillsammans rätt att förfoga över sin egna egendom, våra identiteter, utan att vi har någon motsvarande rätt att känna till och säga ifrån. Och i alla fall, även när vi har den rättigheten, så kan den i praktiken göras obefintlig eller väldigt svår att utöva på grund av att myndigheter och företag kan hänvisa till den här äganderätten som de har. Och hur är det med den nya lagstiftningen då, dataskyddsförordningen? Kommer den att förändra det här? Tja! Kanske lite grann. Vi har ju fått några starkare rättigheter, men dataskyddsförordningen är fortfarande skriven efter den logik som datalagen i Sverige hade 1973 eller personuppgiftslagen hade 1995. Och det är att det är Datainspektionen som får de främsta upprätthållande verktygen. Det är alltså Datainspektionen som kan bötfälla företag, det är Datainspektionen som kan tillse myndigheter. Datainspektionen är min representant för utövandet av rättigheter mot den som tar sig friheten med mina uppgifter. Så dataskyddsförordningen kommer på det sättet inte innebära någon större revolution. Vi har också haft ett antal utredningar som har publicerats i år. Det här är de jag har läst, det kan finnas fler, som då kodifierar hur svenska regeringen och deras myndigheter ska implementera dataskyddsförordningen. Och det är ganska deprimerande, för det mesta kommer inte förändras alls. I den utsträckning staten har ägt mina uppgifter och ägt min identitet i det förflutna, föreställer sig staten att den ska fortsätta göra det utan problem. Och i den utsträckning dataskyddsförordningen har givit mig några nya rättigheter, så har regeringen föreslagit att man ska skriva särskilda bestämmelser som återigen fråntar mig de rättigheterna. Det är bara en sak i princip som regeringen inte har lyckats trilska sig förbi på något effektivt sätt, och det är att de inte längre får hänvisa till berättigat intresse för att sälja uppgifter från myndighet till reklamföretag. Så då har de infört specifika lagstöd för att man ska få göra det istället. Allas intressen är viktigare än vårt intresse av att äga oss själva, i alla fall i Sverige. Och det är inte trivialt att ändra det här. Det är liksom stora pengar som är inblandade, det är många IT-system, det är många organisatoriska processer som skulle behöva omvärderas. Och utifrån det så spelar det inte så stor roll hur önskvärt det vore för oss att äga våra egna identiteter, kan man tycka. Men den europeiska rättsordningen håller i alla fall på att gå åt motsatt håll. För alla de här fallen, som McFadden eller Tele2-målet eller Sakharov-avgörandet i Europadomstolen, innebär att den människorättsliga doktrinen globalt och i EU går mot att identitet faktiskt är någonting som vi har förfogande rätt över själva.
Det är inte okej att vårt samhälle är strukturerat på ett sådant sätt att det är myndigheterna som äger våra identiteter och som har rätt att bestämma vad de är och hur de ska utvecklas i framtiden. Vi har några spännande år framför oss, kanske till och med årtionden, när den här insikten om vad det människorättsliga ramverket som våra stater har underställt sig realiseras, uppenbara sig för de politiker som är satta att styra över framförallt svensk förvaltning. I Sverige kanske det till och med blir mer traumatiserande än vad det är i många andra EU-länder, för vi har inte haft en författningsdomstol riktigt tidigare eller konstitutionella regler som våra politiker har behövt förhålla sig till. Så här får vi nog större konflikter än vad man kommer få i till exempel Tyskland eller andra länder där man redan har haft sånt här system på ett längre tag. Och jag hoppas att med de här orden jag inte har gjort er allt för ledsna över möjligheten med ägandeskap över uppgifter, men att i alla fall har väckt några tankar om vilka problem man kan få av att privatpersoner inte har äganderätt samt vilka problem man får ifall man försöker lösa det problemet. Har man några specifika frågor till mig så kan man alltid mejla. Man får också jättegärna besöka https://dataskydd.net och läsa igenom några av våra bra kommentarer till regeringen som feedback på deras utredningar. Tack så hemskt mycket för er uppmärksamhet. Tack så jättemycket för detta, Amelia. Jag vill välkomna frågor från publiken, för jag antar att det säkert har dykt upp några under den här föreläsningen. Vem har en fråga på gång? Nej. Okej, då kan ni få några minuter till att fundera. Där har vi en. Okej. Jag tänkte på det där fallet i Göteborg. Är det så, ser du någon risk att den nya lagstiftningen kommer att liksom öka möjligheten att knäcka ett offentligt samhälle genom att säga att offentlighetsprincipen att man kan begära ut jättemycket avgifter eller uppgifter? Tänker en liten kommun som kanske bara har en arkivarie som ska sitta och stryka över grejer. Och så här. Man vill ha 1000 dokument. Nej, det ser inte någon risk för alls. Nej, i den utsträckning som det begärs ut stora mängder uppgifter från myndigheter så finns det redan automatiserade system för det. Så, det är det jag menar med de här liksom myndigheterna. Skatteverket, Transportstyrelsen och Bolagsverket finansierar hela sin informationsförsörjning genom att sälja uppgifter automatiskt med stöd av offentlighetsprincipen till opinionsbildare, samhällsinformatörer och reklamföretag. Att de har liksom hela register som är upprättade bara i syfte att kunna sälja uppgifter till de här tre olika aktörerna och så forskning såklart. Så eftersom den infrastrukturen redan finns så tror jag inte att kommuner just kommer. Och liksom kommuner har inte den typen av intressanta uppgifter heller. I just journalfallet så kan man väl i och för sig tänka sig då att om det skulle bli så att, att jättemånga medborgare begär ut typ dokument från Socialstyrelsen eller från landsting, då kommer man införa någon sorts ny lagstiftning där man bara sekretessklassar hela journalen för att det blir för dyrt för landstingen att hantera det här. Men de som vill ha tillgång till journaler och där journalerna framförallt sprids idag, där lämnar man, det är ju liksom forskningsprojekt och sånt, där man redan har automatisk tillgång till uppgifterna. Så i princip måste ju gränssnitten för att lämna över de här stora datamängderna redan finnas på plats, eftersom man gör det här rutinmässigt redan idag. Det är bara det att man i forskningsprojekt då inte behöver sekretessmarkera någonting, och att det är sekretessmarkeringen i det här fallet som är lite klurig och kostsam. Tack. Har vi någon mer fråga? Ja. David Reimer här, en pingpong. Jag jobbar med system för utbildningssystem. Och jag är lite nyfiken på det du säger där om ägandet till data och myndigheters rätt till data och sådana saker. Vi har ju otroligt mycket data som medborgare i ett samhälle egentligen som ligger med systemen. Det kan ju vara kriminal records och det kan vara skattemyndigheten har ju massor av data. Men det som specifikt jag är lite nyfiken på det är skolors rätt att lagra betyg till exempel under många år. Som de antagligen gör idag, jag är lite osäker egentligen vad de gör. Den här nya lagen nu som kommer den förändra någonting i någon myndighets rätt att lagra någon data? Eller kommer de fortsätta exakt som förut? Alltså alla utredningarna är skrivna under förevändning att man inte ska förändra någonting alls. Man ska inte begränsa mängden uppgifter som myndigheterna får lagra i dagsläget. Och i något fall så har man utökat möjligheten att sprida uppgifter.
dock i Socialstyrelsens register, inte i skolväsendet. Men även, det finns ett intressant straffmål faktiskt från Falun om personuppgifter i utbildningssystem som jag tyckte var så väldigt intressant för att det illustrerar problemet med äganderätten. Jag satt och kollade på tingsrättsmål om dataintrång för ett par somrar sedan och upptäckte i Falun ett fall där 2 13-åringar eller 14-åringar kanske, deras föräldrar blev dömda till 20 000 kronor i skadestånd för att de hade varit inne och meckat med deras skolas administrativa system. Och framförallt blev de dömda för att ha betett sig brottsligt mot företaget som hade utvecklat IT-systemet. Och sättet den här processen beskrivs i domslutet är förmodligen att de här liksom illbattingarna har hittat sin lärares inlogg någonstans. Och så har de tänkt så här, ah, chance. Och loggat in och sen har de ändrat alla sina klasskompisars betyg. Det är liksom fallet läser som om att det är det här som har hänt. Och på grund av att de hittade sin lärares login så blev de sen IT-brottslingar. Och det var företaget som hade utvecklat IT-systemet som var brottsoffer. Inte skolan eller de andra eleverna eller liksom läraren som hade fått sin identitet kapad eller något sånt där. Utan specifikt företaget som hade utvecklat mjukvaran. Hur ska man förstå det ur äganderättslig synpunkt? Vem är det som, i vems intresse lagras informationen eller har man det här IT-systemet om skadan av att IT-systemet manipuleras bestäms vara en skada mot företaget som har utvecklat systemet? En jätteintressant principiell fråga det här. Hur ska vi hantera straffrätt och dataskydd? Och vem har förpliktelser mot vem? När blir man ansvarig och för vilken typ av ofog och vad innebär det ansvaret? Jag har inte själv bestämt riktigt hur jag ska landa i det här. Det känns fel för mig att det inte var eleverna som var brottsoffer i det här fallet. För det känns ju som att om man plötsligt har fått sitt betyg nedsatt i F så lider man väl egentligen lite mer än om man bara utvecklar över en mjukvara som har många olika loginfunktioner. Liksom. Eller många olika identiteter då för att logga in. Ja. Ett exempel på wargames i moderna tider kan man väl säga kanske där. Har vi någon följdfråga på det här? Nej. Jag har en fråga. Jag är lite nyfiken. Vi vet ju att det är så många av våra uppgifter som finns offentliga om oss och som är ska vara offentliga så att säga. Men det finns ju också organisationer eller företag som du också visade som använder sig av de här uppgifterna som deras businessmodell mer eller mindre. Där man kan gå in och söka om oss, låt säga Hitta och Razzit och liknande tjänster. Hur kommer de här påverkas av GDPR? Inte alls. Inte alls. Nej, de har ju stöd av tryckfrihetsförordningen, så det är svensk grundlag. Mm. De kan påverkas lite av SATA mediafallet från Europadomstolen, som då inte är EU. För Europadomstolen som har hand om Europeiska konventionen för mänskliga rättigheter bestämde i somras eller i våras att ett finskt system som är snarlikt det vi har i Sverige, så att man bara säljer stora myndighetsregister till företag som arbetar i reklambranschen, de har inte godtagit den typen av verksamhet som Hitta.se och Eniro och motsvarande verksamheter har som ett allmänt intresse. De har sagt att det här är liksom inte nödvändigtvis det som behövs i ett samhälle för att pressfriheten ska respekteras. Men det är inte helt lätt i Sverige att se hur man skulle få ett motsvarande fall som det med SATA Media. För i Finland så var det som hände att Datainspektionen i Finland utmanade verksamheternas lagstöd för det de höll på med. Medan det i Sverige väl är så att Datainspektionen skulle ha ganska svårt att utmana det man menar är grundlagsstöd då. Men det blir som en, alltså min poäng är att det här är en avvägningsfråga också. Att de här tjänsterna som ligger på nätet, Hitta, Razzit, Upplysning, alla de här tjänsterna, de gör det lättare med identitetsstöld. Och med bidragsbedrägerier. Och någonstans måste vi då som samhälle bestämma oss för vad tycker vi är mest kostnadseffektivt. Att ha en massa straffrättsliga hanteringar av människor som snor pengar från Försäkringskassan någon gång per år. Nu är den här utredningen som jag hänvisade till. De hade alltså kapat 144 identiteter bara genom att surfa runt på webbplatser. Och hitta information som myndigheter säljer om privatpersoner. Och det blir en enorm kostnad för oss då att ha den här låga informationssäkerheten för tryckfrihetsförordningens skull. Men vi kanske tycker att det är ett pris värt att betala å andra sidan. Det är så att kostnaden för att åtgärda problemet skulle också vara att vi behöver ställa om finansieringen av informationsförsörjningen i myndigheter.
Och det enda vi egentligen skulle få är långsiktigt bättre informationssäkerhet, och det är inte säkert att vi värderar det så högt. Mm. Det är en kostnadsfråga. Då kanske vi kan förvänta oss att se mer debatt om de här frågorna framöver, helt enkelt. Eller inte. Ja, då har vi en fråga till där innan vi rundar av. Nej, den är på väg. Vi får inte glömma de som är med oss online, så att säga. Ja, jag tänkte till lite på det du sa om rätten till att bli anonym. Och då kommer jag att tänka på det här med Lexbase. Och det här, den här tjänsten där man publicerar domar och så vidare. Så vidare. Kommer det till exempel, skulle det kunna påverkas av den här nya lagstiftningen? Och då kopplat lite, det var så att rätten blir anonym då? Ja, mediegrundlagsutredningen 2015 har föreslagit ändringar i grundlagen som ska göra det olovligt under tryckfrihetsförordningen att publicera data på det sätt som görs i Lexbase. Eller på det sätt som har gjorts i Lexbase. Jag tror att den svenska lagstiftaren har i alla fall tänkt sig att den vanliga personuppgiftsregleringen ska bli tillämplig på Lexbase på ett sätt den inte har varit tidigare. För alla de här tjänsterna legitimeras i Sverige, alltså blir lagliga i Sverige av att de har utgivningsbevis och därför skyddas av tryckfrihetsförordningen. Så de faller inte under personuppgiftslagen från första början eller under dataskyddsförordningen, utan då har vi särskilda regler i Sverige som säger att allting som skyddas av tryckfrihetsförordningen, där appliceras inget dataskydd alls. Där har vi inga rättigheter överhuvudtaget. Allting som myndigheterna lämnar ut, där är liksom rättigheterna noll. Det är myndigheternas uppgifter, de får förfoga över dem hur de vill. Och i Lexbase har man då sagt att ja, fast kanske för just den här informationen så ska nog personuppgiftsreglerna ändå gälla. Men det är alltså ett svenskt beslut och påverkas inte av EUs lagstiftning som sådan. Tack. En fråga till där. Vi har fortfarande några minuter som vi kan utnyttja. Så. Tack. Alltså jag har lite svårt att förstå det här. Menar du att alltså som myndighet, kommun, behöver de absolut inte vidta några åtgärder alltså mot medborgarna alltså när det gäller deras uppgifter? Jo, det behöver de göra. De behöver ha någon sorts åtgärder, men de kommer inte behöva genomföra några nya åtgärder. Dataskyddsförordningen är inte tänkt att förändra någonting i hur myndigheter hanterar sina uppgifter. Alltså att det är liksom ambitionen i den svenska statsförvaltningen har varit att det ska förändras så lite som möjligt. Det är för företag framförallt som det förändras saker med dataskyddsförordningen, därför att det är liksom företag som kan hamna under starkare tillsyn. Framförallt amerikanska företag har lagt jättemycket pengar på att investera i bättre dataskyddsåtgärder för att de inte kan förlita sig på någon så här protektionistisk lojalitet i medlemsländerna. Jag vill minna lite så här sarkastiska syn på saker, men jag tror att som jag läser statliga utredningar om socialtjänst och sjukvård och forskning och alla de här grejerna, liksom informationsförsörjning i staten, så är den svenska regeringens ambition att ingenting ska förändras för just myndigheter. De ska kunna fortsätta exakt som förut utan att ha någon sorts disruption i sin verksamhet eller behöva vidta några nya åtgärder. Och i den utsträckning kommuner och landsting inte håller med regeringen om att det är det som är konsekvensen av dataskyddsförordningen, då har inte det i alla fall varit regeringens avsikt att de ska behöva göra någonting mer än vad de redan gör. Då har vi en sista fråga där. Ja, jag tänker på och vill gärna höra hur du ser på att vi har ett bolagsregister baserat på personnummer för enskilda företagare. Där man lämnar ut som exempelvis enskild näringsidkare, taxiåkare eller annat. Du lämnar ut ditt personnummer hundratals gånger om dagen. Ja, jag tycker det är fel. Jag tycker att man borde ha i sådana fall särskilda bolagsidentiteter eller någonting sånt. Det är inte som att vi saknar lagringskapacitet för att hantera olika identiteter. Men det som jag liksom har sagt flera gånger då, att det kostar mycket pengar att ändra de här systemen. Och idag så tjänar också myndigheterna lite krasst mycket pengar på att vi har den här identitetsstrukturen som vi har. Identitetshantering är ett så här jättemäckigt och svårt och dyrt område i en förvaltningsbaserad stat som ju Sverige är. Och ska man göra några större förändringar där så får man räkna med att det kräver mycket offentlig debatt och tar en oändlig tid. Min personliga åsikt är såklart att det inte ska vara så. Jag tycker inte ens att Bolagsverket borde sälja uppgifter.
alls på det sättet de gör idag. Så, men det är bara mina personliga tyckerier, inte liksom rotat i något, vad jag ser som en realistisk förändring inom det närmsta året eller något sånt. Stort tack för detta, Amelia Andersdotter.